Där är en täkt där. Ja. Men den där, var inte den som Frank Williams hämtade en motor då? Maserati-motor. Jo. Det stämmer. Berätta om det, det tycker jag var så kul. Var han pigg på att hämta grejer på den tiden? Ja, det är så Maserati-motorn. Ja. Den hämtade jag också Frank Williams. Jo, det är han. I Italien. Jag fattar inte det riktigt. Det var en gammal jävla Maserati. Och han åkte ner till jag åkte på en museum och skruvade motorn. Jag tyckte det var konstigt. Alltså. Vilket år var det här? Det måste vara 60... Ja, det måste vara på 60-talet. Men Frank, då var han lite bilhandlare på den tiden, va? Eller... Ja, han körde ju tävlingar lite på Formula Junior och Formula 3. Vad gjorde han hos er då? Han brukar vara där och man är intresserad. Rätt festligt så det för att Lennart, han kan inte snacka engelska, men han förstår mycket på engelska. Va? Och Frank, han kunde inte svenska, så han snackar på engelska och Lennart snackar på svenska och de förstår varandra. Men fick han betalt för hämtandet av Maserati-motorn? Ja, han fick väl något. Vi hjälpte väl honom också, jag vet inte det här. Det är så länge sedan jag kommit ihop. Så. Han var rätt fattig på den tiden, va? Ja. Ja, det var alla de jävla som jag åkte från där. Det var det? Fanns inga rika gubbar? Nej, men det var, alltså... Pippi snackade att de ibland hade en problem. Hade de räknat med vinstpengar, va? Men vann de inte då eller inte? Gick som det de hade gått sönder så hade de inte köpt bensin så de kunde räkna ifrån. Ja, vad jävlar. Pico var nog det som hade mest ställt med många av dem. De hade inga pengar. De hade inte. Gick på lösa vinden så det var stora problem för att liksom inte det gick som de hade räknat med. Men det var mycket tävlingar för Formel 1. Ja, det var väl en bra vecka. Ja, det var det. Vad är det där för konstig bil? Inte Porsche. Det är en Abarth först, tror du? En Abarth. Abarth är det, ja. Och sen ser ni med Fuchsen efter det. Just det. Men där, det är Karlskoga det där. Ja. Ser ut som är det det? Nej, jag undrar inte Anderstorp. Anderstorp? Ja, det kan vara. Ja, just det. Det är Anderstorp. Ja. Vem är det som kör där då? Jag vet faktiskt inte. Det kan vara Pico. Ja, men vad var det för motor där? På den där tiden? Då var det en Ford-motor i den. Ja, vi hade ju en FIA i den. Det var det, ja. Som då... Den där finns inte kvar idag, va? Jag vet faktiskt inte. Vem köpte den? Jo, den här. Jo, det han köpte ju Vitas. Boman. Boman? Vet du vem det var? Nej. Han köpte då och då fick vi göra en motor för att göra den större för han täckte. Han köpte bilen först och så ville han ha motor med så vi fick båda upp den och göra den lite axeln upp. Ja. Om han hade en större motor. Kom det ett halvt varv på Falkenberg så åkte han. Han åkte av på efter långa rakande. Ja. Då sen sålde han den. Och sen då var det en Göteborg som hade köpt den, va? Ja. Och... nej, först av allt så han förstörde ju hela fronten, va? Ja, ja. Istället för att rikta till den så hade de satt på nya plåtar så det såg för jävligt ut, va? Ja. Sen var det en Göteborg som köpte den. Ja. Men han ville vi skulle bygga... Han ville bygga den som täckt igen, men vi ville inte ge oss på det. Sådana här grejer gjorde man en gång. Men det var först öppen, sen täckt, sen öppen igen alltså? Ja, för fort att det blev regler att fick jag åka med låg ruta igen. Och det är det det var, att man måste ha hög ruta? Ja, det hittar på regler. Jaha.